whores in this house. There's some whores in this house. There's some whores in this house. There's some whores in this house. I said certified freak. 7 days a week. There's some whores in this house. There's some whores in this house. Make that game weak. Okej, berätta vad vi ska göra. Alltså på förra pressen. Du ska äta lampor. Alltså du vet när du var så här, så skulle alla säga något igår. Kommer du när du går runt alla? Ja. Jag tror man kommer höra mig i videon hela tiden. För varje gång du gick någon annan, jag bara, fast jag har något att säga. Streetstar today. Jag tror du menar att du ska filma rakt. Ja, det kommer. Nej, Klara för hela friden. Du får inte tuta Klara. Nej, nej. Här skulle höger. Högermannen. Högerbror. Högermannen. Högerbror. Här. Lite längre fram. Där, den här står. Kolla, jag måste stå exakt här. Lite till, lite till. Nej, jag vill komma hit. Ja, men det funkar alltid. Just det, Klara kan du öppna till henne. Jag vinkar till kameran. Nej, man kan sätta in där bak. Men jag kommer inte ut, hon har något till mig. Alltså, jag kommer inte ut. Bella, hjälp dig. Ja, vi kan ha den här. Oh my god, det är så här. Jag gör det så här vlogg. Är det ett stativ eller två? Okej. Okay. Oh my god, inte på en hamburgare. Okay. Varför har du en hamburgare i bakluckan? Jag har koppar i bakluckan. Så jag bara... Because I'm hungry. I need my meat. Okej. Okay. Så står hon där. Nu är vi framme allesammans. Dance for us. Let's go into the. Ooh, look at this car. Oh my god. Woo! Hello! Don't be shy, put some more. Oh my god, it's back for this. Don't be shy, put some more. And there's some apple scrot. Is that an apple scrot? No, it wasn't. I thought that you thought it was an apple scrot. But it was the shit in it. Oh my god, jag är som han när på. Oh my god. Nej. Och nu kommer jag. Och du. Don't be shy, have some more. Oh my god, what's with the toilet in here? That's fancy. Berätta, hur känns det? Okej, det är såhär. Jag vet typ gråta. Har du plattform med dig? Jag har. Men jag ska ha en bombboll. Men nu avbörjar jag. För jag ska ha en lösår. Hur känns det? Alltså jag är fett. Men alltså, tänk, det är här vi ska spela in. Alltså det är här, det är nu. Det är nu. Då vi tävlar. Men
det är det nästa vecka. Ja. Exakt. Alltså nu, så om vi skulle varit i Stockholm hade det varit idag. Ja. Nej, fast egentligen nej, inte. Nästa vecka. Ah, ja, men ni fattar. Ni fattar grejen. Men vi är jättetaggade. Det har varit hell of a journey. Mycket skador, blåmärken. Alltså mina knän är typ krossade. Ja, så många extra timmar. Blod, svett, tårar. Vi har inte varit med varandra varje träning. Men nu är vi alltså det kommer, kännas, och jag bara, det kommer kännas jättetungt nu när vi inte ska träna. Det är därför vi ska göra Halloween. Ja, Halloween. Ja, det är faktiskt fett synd. Vi vill väl inte att det ska ta slut. Vad ska man göra nu? Men det känns skönt att vi är i mål ändå, fattar du? Ja, typ såhär äntligen allt vi har. Men nu kommer våra Halloween-projekt, våra julprojekt. Och sen wait for... Ah, oh, wait! Now we stand here and I've just bought a burger and it's so freaking insane. I totally recommend. Which one did you choose? Yes. Which one did you choose? That burger. Yeah, that burger. Hello. It is insane. You wanna buy a burger? I've just bought a burger. Yeah. Kan man köpa? Yeah. Nej. Hallå. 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 Vänta, du måste göra det. Hallå. Hallå. Det är för roligt alltså. We love you, Porosa. Hallå! Hallå! Porosa in action. Vänta, kolla inte min eyeliner. Jag sprayar den med spray som gör att man inte kan ta ut en pärsa. Can you make a dip, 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 dip? Cause in another week or we'll be not. Macaroni in a pot, that's some wet, huh?